Hej, mitt namn är Peter Nix och jag är produktmarknadschef för Lynk här på Microsoft i Sverige. Lynk är ersättaren till det som vi tidigare hette Office Communicator, och vi lanserade Lynk här på svenska marknaden så sent som i slutet av november förra året då. Och jag tänkte visa lite grann hur nya Lynk ser ut, hur man startar en konversation, hur man kan starta en videokonferens och hur man kan boka en videokonferensmöte med hjälp av Lynk. Så jag tänkte börja med att öppna själva Lynk-klienten. Lynk-klienten följer med i Office Professional Plus i 2010. Office 2010. Så har ni den, så har ni Lynk-klienten på plats redan. Så det första vi ser här med den nya Lynk-klienten är att vi har lite nyare och modernare utseende jämfört med tidigare Office Communicator, om ni har sett den. Vi har en bild på mig, och den här röda stapeln på vänster sida talar om att just nu är jag faktiskt upptagen, och den informationen hämtas egentligen då från Outlook. Så har jag bokat i Outlook att nu är jag i ett möte, nu är jag upptagen, ja då syns det även i Lynk. Jag kan lägga upp ett litet meddelande här, och där jag talar om att just nu så håller jag på att dema Lynk på YouTube. Jag spelar in en film som ni vet. Och tittar vi här nere då, så har vi fyra olika ikoner. Den första här är ju om jag vill starta någon form av chatt. Den andra här ger mig lite meddelanden om mina kollegor. Den tredje visar då senaste konversationer jag har haft. Och här är egentligen alla typer av konversationer. Det är alltså chattkonversationer, telefonikonversationer, i och med att man kan använda Lynk som en telefoniplattform också. Och sen så på den sista då har vi faktiskt det traditionella sifferbordet, sifferknappar egentligen då, som för att om man vill ringa ut med hjälp av Lynk. Om man har valt att ha den funktionaliteten. Så, men jag hoppar tillbaka till den första ikonen där. Och här kan vi se då hur jag har delat upp, jag har skapat ett antal grupper med mina kollegor. Så jag har en grupp som heter UCV-team. Ja, då har jag en grupp utav mina kollegor. Och här ser jag ju, har ju bilder på allihopa, vilket är trevligt. Jag kan se närvaron på dem. Och jag kan få lite information om var de befinner sig just nu. Att Micke Berger, han sitter i ett möte, och vi ser John här, han är upptagen. Det här är ju ganska bra information för mig då. Så att mina närmsta kollegor här nu, så vet jag ju ganska omgående om vilket är bästa sättet att kontakta dem. Han sitter ju i ett möte nu här, så att man kan ju chansa att börja chatta med honom. Och då ställer jag mig helt enkelt över här hans namn, och så dyker upp flera olika sätt att börja kommunicera med honom. Klickar jag där, ja, då startar jag igång en chatt. Klickar jag på lilla brevet där, ja, då kopplas jag till Outlook, och så startar jag upp ett mejl. Eller så kan jag faktiskt välja att ringa till honom härifrån också då. Så att från närvaro till att sen bestämma vilket är bästa sättet att kommunicera med honom. Sen väljer jag ett sätt att göra det på. Men tänk nu, jag ska söka på en kollega här, och då kan jag egentligen söka på vilken kollega som helst inom Microsoft, eller de som Microsoft har valt att federera med. Det är ett antal andra företag också, som man kan gå in och söka på namnen bara. Men i det här fallet nu så vill jag söka på Niklas Danell. Och då skriver jag helt enkelt hans namn här. Och då dyker Niklas Danell upp här. Jag hovrar över namnet och ser nu att det är en grön symbol här, vilket betyder att han är tillgänglig. Och det är ett bra tillfälle faktiskt att börja, då kan jag faktiskt börja chatta med honom. Och då gör vi det helt enkelt på vanligt sätt. Så jag skriver hej. Och ser om han svarar. Vi startar en helt vanlig chattkonversation som man kanske gör med Live Messenger. Så det här är väldigt enkelt att göra. Det som tillkommer här nu kan jag faktiskt växla mellan olika sätt att kommunicera. Så att vi börjar ofta med kanske en chattkonversation. Men sen vill vi gå över till, men vet du vad, vi gör så att vi börjar prata med varandra. Ja, du kan klicka där det står call här. Och så väljer jag då att kanske gå över till att ringa till hans Lynk-klient, och så sätter vi igång en konversation där. Eller så kan jag ringa till hans telefon. Eller i det här fallet nu så gör jag som så att jag startar en videokonferens istället. Då hoppar jag över till nästa symbol, videokonferens. Och drar igång den då. Just det här sättet att växla mellan olika sätt att kommunicera är väldigt, väldigt, väldigt effektivt och enkelt att göra med Lynk. Ofta kanske det är bra att börja med en chatt, för det går snabbt och enkelt. Man kan få snabba frågor, snabba svar. Men ibland så är det bättre att ta ett steg vidare. Och här ser vi Niklas via videokonferensen.
Och jag har inte slagit på ljudet här nu för att det ska bli lite enklare under demon här. Men vi kan se då att här kanske vi börjar föra en dialog och så kommer vi fram till att här vore faktiskt att han vill dela med sig av det han har på sitt skrivbord. Så kan jag få se ditt skrivbord, frågar jag honom då. Så jag ställer frågan till honom, kan jag få se din desktop? Och han sitter och jobbar med någonting just nu. Han är inne på en webbsida som han tycker är väldigt intressant, som jag fått från våran. Och då bjuder han in mig under på hans sida då, den här där det står Share. Share desktop gör han. Och han bjuder in och jag tackar ja till den här inbjudan genom att klicka på knapparna som är Accept Invitation. Och det vi ser här nu på högersidan i den här dialogen som vi har med varandra, ja, det är faktiskt det som han har på sitt skrivbord. Och det skulle kunna vara precis vad som helst i det han har sin skrivbord. Det kan vara alltså, olika typer av applikationer. Just nu är han ute på internet och delar med sig av det han ser där. Det kan vara dokument. Och det som är spännande här också är att faktiskt hade det varit dokument och så kan jag faktiskt till och med gå in och skriva i hans dokument. Så det är ett jättebra verktyg för att kunna samarbeta med där man befinner sig på olika tid och plats. Så nu har jag gått igenom några grundfunktioner i Lync-klienten. Hur man börjar med chatt, hur man kan hitta kollegor, välja bästa sätt att börja kommunicera med varandra, startat en videokonferens och vi har delat skrivbord. Och det var väldigt enkla knapptryckningar bara för att göra det, för att komma dit. Nu tänkte jag visa hur man bokar en videokonferens i Outlook. Så jag börjar med att öppna upp Outlook. Och här ser vi en tom vecka i september. Inga möten bokade här hittills. Jag gör egentligen en helt vanlig mötesbokning till att börja med. Så jag ställer mig här, jag vill ha en videokonferens här klockan 10. Så jag ställer mig, markerar tiden. Kan högerklicka här eller man kan starta en new appointment på vanligt sätt. Det finns ju flera olika vägar att göra, men jag startar en vanlig bokningstid där. Och här så går jag in och så bjuder jag in de som jag vill ska vara med här. Och vi kan ta Niklas Danell igen här. Och här ser vi ju integrationen också mellan Lync och Outlook där vi faktiskt får upp den här närvarosymbolen. Och vi kallar bara den här för videokonf. Och nu kommer vi till den delen som gör det här så pass enkelt att boka en videokonferens. Det enda man behöver göra, om vi går upp här, vi tittar på de olika symbolerna som finns här uppe i ikonerna. Och då har vi en som heter Online Meeting. Klickar jag på den, så nu har vi bokat en videokonferens. Så jag skickar ut den här inbjudan till honom genom att bara klicka Send. Ja, då får han med all den här informationen som ligger nedanför. Ska han sen gå in i mötet och jag går in i mötet, ja, då öppnar vi bara mötesbokningen. Vi klickar på Join Online Meeting, då kommer vi in i mötet. Skulle det vara så att vi inte befinner oss så att vi har tillgång till en PC, alltså det enda man behöver är egentligen, det är en PC, så kan man faktiskt ringa in till mötet. Till exempel om jag sitter i min bil eller på tåg och ut och reser, ja, då har man alltid möjlighet att åtminstone ringa in till mötet så man kan delta. Och när jag skickar den här till honom så går den iväg och så ser vi att den har lagts i min kalender precis som en vanlig mötesbokning. Jag kan öppna upp den och ni ser hur den är. Vill jag gå in i mötet, ja, då klickar jag bara på Join the Meeting och så startas en videokonferens på exakt samma sätt som ni såg hur vi gjorde tidigare. Då. Så med det, nu har jag egentligen gått igenom Lync-klienten och jag visar de enkla sättet egentligen att boka en videokonferens som egentligen alla användare inom organisationen ska kunna göra. Tack så mycket!